IFK Göteborg har anlänt till förläggningen Hotell Santana Golf och Spa. Imorgon kväll är det returmatch i den tredje kvalomgången till UEFA Europa League. Vi står här med sjukgymnast Fredrik Larsson och beundrar utsikten. Bakom oss ser vi matcharenan. Känns det bra att vara här? Ja, det är skönt att ha anlänt och det är alltid lite saker som ska falla på plats och man ska hitta rätt och orientera sig. Och nu känns det som vi har gjort det hyfsat, så det är en bra känsla. Man gör sig hemmastad ganska snabbt ändå faktiskt. Ni matchar ganska friskt nu. Det var AIK i måndags, det är match imorgon, det är match på söndag och det är match på onsdag. Hur gör ni för att få spelarna i maximal matchform? Det är ju något vi har pratat om det här också sen lång tid tillbaka. Det kommer vara intensiva månader, förhoppningsvis intensiva månader, och om vi tar oss vidare i Europa. Liggkvalet här och det har vi gjort hittills och har ambitionen att göra det imorgon också. Och det är, någonstans så pratar vi också om att vi ska inte göra det för centralt och att det är många matcher i veckan och så vidare, utan vi ska koncentrera oss väldigt mycket på att det är ju det här vi vill göra. Det är det här som är roligt och försöka lyfta fram det positiva med det. Sen naturligtvis så kan man inte blunda för att i de här sammanhangen så när det blir tajta schema så är det extremt viktigt att återhämtningen blir optimal mellan matcherna. Så att vi koncentrerar oss väldigt mycket på det och vara bäst i Göteborg och Sverige och Europa nu och vila emellan här. Och det är ju lite olika saker som man använder sig av då. Det är mycket återhämtningsdrycker, mycket för vätskebalans, kallbad, behandlingsfrekvensen ökar och markant under den här perioden. Vi försöker att dra i alla de snörarna som finns här och naturligtvis träningsbelastningen emellan matcherna, den blir ju, vi brukar kalla det lite käckt, next to nothing där, men ändå att man håller igång någon form av cirkulation och aktivering så att man inte slammar igen fullständigt när det är dags för att leverera. Vi som har rest med idag har noterat att spelarna äter ofta och mycket. Det är viktigt. Jag tror de som är med här och inte tränar och spelar matcher tycker nog det är frosseri. Och det är extremt mycket mat och mattillfällen. Och det handlar om att när det är så här tajt matchen så ställer kroppen stora krav på att du ska få i den näring. Så att det kan verka lite överdrivet. Sen är det klart att man kan anpassa det lite individuellt. Att det är inte så att man ska käka sig jättemätt hela tiden, utan mer att man har tillgång till näring och fyller på så mycket det går och så ofta som möjligt. I övrigt så är alla pigga och krya och friska och fräscha. Ja, det ser bra ut i truppen. Det är klart att man har de här name of the game-skavankerna som man försöker att putsa bort så gott det går mellan fighterna. Men det är ingenting som ska begränsa oss egentligen för morgondagen här. Så vi klarar det här ganska bra som det ser ut och ligga på tre matcher i veckan. Och vi tänker fortsätta med det.